Visst är det märkligt med många stora konstnärer att de inte tycks söka yttre bekräftelse, snarare tvärtom. Jag tänker på bland annat min och Sara Daniels favorit Bob Dylan. Plötsligt så börjar han spela elektriskt just när alla ville att han skulle fortsätta vara en akustisk protestsångare med gitarr på magen. Då åkte han istället jorden runt och spelade elektriskt bara för att bli utbuad på plats efter plats. Och 15 år senare så gjorde han sina fans ännu mer besvikna då han åkte jorden runt och sjöng gospel och om Jesus och kallade sin skiva för saved, frälst. Vad är det för drivkraft egentligen? Drivkraften att skapa och vara kreativ utan yttre bekräftelse. Konstnären Marina Abramovic har sagt att det är genom att skapa som vi hittar vårt kall. När poeten Oscar Wilde satt föraktad och dömd för sin homosexualitet i en fängelsecell så skrev han raden "How else would Christ enter but through a broken heart?" Jesus gick ännu längre. Han säger, jag vill inte ha bekräftelse från någon människa. Jesu drivkraft kom bara inifrån, så till den grad att han till slut blev helt ensam, övergiven, bespottad, hånad och korsfäst. Visst är det härligt med bekräftelse, tårta, ett podium, strålkastarljus, beröm och en fullsatt kyrka. Men allt det här kommer utifrån. Det kan skapa eufori och stärka ens person och göra dagen lättare. Tack för att ni är här. Men livet, det verkliga livet som föder oss på nytt, det som får våra lungor att andas, hjärtat att slå, det som får oss att resa oss igen, det kommer djupast inifrån. Som en källa som väller fram, eller som en eld som tar fart just när glöden falnat och det bara var aska kvar. Lyssna nu. Det som finns i fröet, inuti fröet, som fröet ännu inte känner, vars kropp är fröet, som styr fröet inifrån, är Gud. Livskraften som styr där inne, i fröet, i våra kroppar, odödlig, osedd, men seende, som ingen hört, men som hör, som ingen upplevt, men som upplever, som är okänd, men känner oss, är ditt själv, är Gud. Jag ofta stunder i mitt liv när det här fröet, Gud i mig, tycks vara borta. Och jag undrar verkligen om Guds ande finns där. Och livets paradox, det är ju att vi människor, det korset vi måste bära, är ju att det oftast inte är förrän vi nått vår absoluta botten, när vårt ego krackelerat fullständigt, när livet går sönder, när något knäcker oss i det yttre, i det materiella och kroppsliga världen, som livet tycks förändras och börja blomma på ett mycket djupare och verkligare sätt, på ett gudomligt sätt. Finns Gud? Ja, Gud finns. Och jag säger som psykiatriken Sigge Jung. Han sa, jag tror inte att Gud finns. Jag vet att Gud finns. Inte som en gestalt i himlarymderna kanske. Inte i Bibeln. Inte i nattvarden. Inte i riterna. Inte i formerna. Men som livet som pulserar i våra kroppar. Som elden, som vår innersta källa, som vår
livskraft. Det finns en eld och en livskraft inom oss som är så stark och livsförändrande att om vi bara vågar tro på den och öppna oss för den, så kan hela livet förändras i ett enda ögonblick. Jag tänker på vår tids existentiella ohälsa. Vår tids tragedi är att vi inte får dela och räkna med den dimensionen med varann. Där två eller tre samlas i kärlek, där finns Gud, berättas det i Bibeln. När vi möts i kärlek och medkänsla uppstår det som vi kallar för Gud eller den heliga anda. Det låter inte så tjusigt, men den här kyrkan är egentligen ingenting annat än en stor självhjälpsgrupp. Det var faktiskt så det började, med ett gäng trashankar som började hjälpa varann. En självhjälpsgrupp som växte och växte med målet att dela med oss av det vi själva hade fått. Och jag tänker att det är det mötet som livets källa pålar. För det är väldigt svårt att hitta den där inre källan på egen hand, och nästan omöjligt att fortsätta att hålla den levande på egen hand. Men jag tänker att livets djupaste och klaraste källa är att väckas till insikt om att just du, just jag, just i det här ögonblicket är burna och älskad av Gud. Och sen att ge den kärleken vidare. Den kärleken som faktiskt pulserar i våra kroppar, som är starkare än döden, som lovar oss att i dödens ögonblick, i det ögonblicket som vi fruktar allra mest, då vi dör, då dör vi som de fantastiska människor vi var ämnade att bli, fulla av kärlek, av helig ande, av livets källa. För mig så är drömmen om kyrkan en plats där två eller tre samlas i kärlek för att hjälpa varann att dricka ur livets källa. Det är den vackraste drömmen som finns. Och jag kommer alltid att tro på den. En plats där människor verkligen hjälper varann. Där vi tillsammans engagerar oss i något som är större än bara vår egen lycka, vår egen framgång och vår egen plånbok. I min dröm är det en plats dit alla människor är välkomna. En plats där vi inte försöker ändra på någon annan än oss själva. Där var och en får lysa och synas. Där vi vågar erkänna våra fel och alltid har rätt att börja om på nytt. Där det är okej att ha ett förflutet. Med livet som kyrkoherde i Katarina, där jag ofta hamnat i situationer där jag fått kämpa mot både inre och yttre, inre demoner och yttre sammanhang, har kostat på. Och tillsammans med några andra vänner så är det dags för mig nu att gå vidare. Och om allt går som det ska, så tar jag några andra plats i Skeppsholmskyrkan, ett nytt center för kontemplation och reformation. Men jag är samtidigt starkt i tron att Gud finns just i uppbrottet och förändringen och aldrig kan vara bunden till en plats eller en kyrka. Vi kan bara behålla det vi ger vidare. Din och min uppgift är att dela med oss till andra av det vi själva har lärt oss. Att fortsätta skapa, att hålla lågan levande. Det är det som är vår framtid och vår räddning. Det är det som är vägen hem. Amen.